Ska du säga välkomna? Varför då? Buffen. I alla fall välkomna till en ny video, en barnvaktsvideo. Ja. Vi har ju tagit chansen. Älskar de här barnvaktsvideorna. Ja, men det har ju varit många som har skrivit och vill att Rasmus från Bossan ska vara barnvakt. Vi har ju varit tveksamma med att han har dödat fyra. Ja, fyra eller fem är det. Han har väl inte dött dråp då? Fyra barn har gått bort när det har inte varit barnvakt. Med flit. Bossan. Nej, det har inte varit med flit. Ja, men precis. Fyra barn har gått bort. Men det var länge sedan. Förra året typ. Hej! Aj! Du är inte så glad att se Bossa. Hej! Jag lekar med idag. Hej! Det regnar, kommer vi gå under mitt träd? Det regnar! Ja, då kan vi inte vara kvar här. Spring! Alltså, varför är ni inte här oftare? Kan man anlita honom som den är? Ja. Eller vänta, jag vill se hur den här videon går först. Ja, han har faktiskt dödat 4-5 ungar. Ja, exakt. Eller dråp var det fan. Det är då döda kanske. Ja. Fast det var inte med flit. Nej, vi får vänta och se. Sen kanske vi anställer honom då. Och sen, snabb genomgång. Genomgång? Ja. Ja. Du behöver ju inte säga det självklart, ingen behöver dö. Nej, det ska inte hända. Och inte jag heller. Nej, förhoppningsvis inte. Nej. Diskmaskinen plockas ur. Så det är två tvätt som ska läggas in och två tvätt som ska tas ut. Ja, jag skulle inte ta hand om barnen då. Jo, det också. Men det här löser skönt. Ja. Ja, tack så mycket. Vi drar åt helvete nu. Ha det bra. Fast in nu barn. Jag älskar er. Få en puss. Syns vi sen då? Nej, älskar dig. Ring mig. Älskar dig. Hej pappa. Ring mig sen. Va? Hej pappa. Hej pappa. Hej. Hej. Joakim nu då? Ja. Ja, hej hej. Hej hej. Kan du hämta där min kakor där inne? Du, det är han som är barnvakt. Du får prata med Bossan. Jag filmar bara. Min kakor. Din telefon? Jag kan inte hålla den. Jag filmar. Jag kommer bara... Oj, där kan den vara. Den kan ligga där. Leonis, vill du följa med? Kom då. Ska vi kolla vart Leonis telefon är? Ska vi äta lite mellis? Ja. Oj. Vad vill ni ha då? Pannkakor eller? Pannkakor! Jag kan inte laga pannkakor. Jag vill ha pannkakor. Vill ni ha pannkakor? Jag får lösa det. Ska vi gå in och laga pannkakor? Kolla buffen. Så jag tar hand om hunden också. Är det som ett dog whisper? Ja, man kan tro det. Snart blir jag biten också. Jag tror jag aldrig träffat buffen innan. Jag tror att han säger ja. Jag vill ju det. Oj, tänkte du telefonen? Hallå, ska vi göra pannkakor igen? Ja! Ja! Ja, pannkaks... Nej, inte pannkakskrig. Nej. Äta pannkakor. Nu går vi in i köket och lagar lite pannkakor. Så tar vi skolan först. Pannkaka. Nej, inte kasta pannkakor. Nu måste jag veta hur man gör. Nej, jag vet inte om jag gör pannkakor. Jo. Ägg, mjölk, mjöl. Har vi allt? Vart har vi allt? Jag har inte varit här någon gång. Jag filmar, Filip. Vart har vi ägg då? Lennie, som ska hjälpa Bossan. Vi har ingenting. Var är kylen då? Här. Ska vi plocka ägg istället? Hallå, vi ska göra pannkakor. Nej. Jo, kom nu. Inte pannkakor. Ni får ta vad ni vill. Nej, inte vad ni vill, men vad vill ni ha? Jag vill ha bröd. Nej. Gillar du sånt? Hallå, vi kan inte få. Nej, vi kan inte ha sånt. Hallå, ska jag ta den? Ska jag ta den? Mamma, den gör den! Vill du ta flingor? Gör den. Ha, där är du flingor. Han har nudlat det här ju. Han vill ha nudlar. Nudlar är inte gott. Hallå, kakorna ska vi inte ha. Nej, vi ska inte ha kakor. Nej. Du är som jord för det. Ska vi göra en deal? Okej?
Ni får en varning. Lyssna på mig. Nej, du får ingen. Okej, så vi har en deal. Ni får en varsin kaka om ni väljer en mellis som vi äter, okej? Ja. Okej, gå in i köket. Nej. Inte än. Om ni äter mellis. Gå in i köket. In. Vad är det för något? Hör du, inte slänga. Ska vi vara flinka? Nej. Har du sagt någonting? Nej. Jag har inte kastat grejerna. Nej, det sa jag inte. Det får man inte göra. Nu lyssnar vi. Batman får runt i öronen. Vi kan inte... Hallå! Vart var det man då? Lite mycket. Kom ner, jag måste leta till. Hallå, inte kasta ner mig. Tyst. Hallå. En liten testa eller? Hallå. En kaka sa vi. Hallå. Nej, en kaka. Får jag gå hem eller? Ja. Du sätter oss i bordet och äter kaka? Nej. Inte? Buffen du med. Får han äta kaka? Det är inte bra. Du tar bort dem för buffen. Jag gör lite mackor åt dem så att det finns i alla fall. För de verkar vara lite hungriga och för pigga för det här. Hallå, ska vi ta en bil? Oj. Fråga Gigi vad. Men hallå! Nej, ni ska äta mackor nu. Sen kan ni få kaka, okej? Okay? Efter ni har ätit en macka, då får ni en kaka. Här har vi ju... Ska vi stänga den? Här har vi ju skinka. Ska vi ge den lite först då, så får du ge mer sen. Där är skinka. Ge den till honom. Vad vill du ha? Du ser ju skaffa barn. Nej, jag... Ska jag skaffa en hund istället? Nej, jag ska kasta grejer! Inte kasta grejer! Jag ska kasta grejer! Ska vi leka istället? Nej! Inte så kasta grejer! Nej! Hallå! Nu slutar vi! Nej! Inte slänga ut grejer! Åh, det är tomt! Nu är det tomt, du kan inte slänga ut mer. Kan du vara snälla mot mig? Nej! Det gör vi inte! Nej! Nej! Hallå! Men åh! Nu. Hör du? Vad ska du göra? Buffen kommer jag äta ihop det här nu. Jag vill ha pizza! Varför är ni så här? Hallå! Shh. Ska vi ha terapi? Hallå, nej inte äta. Kan du hjälpa till? Hallå, kan du göra någonting? Jag filmar! Men, du måste hjälpa mig! Buffen, nej, hallå, barn. Jag vill gå och leka istället. Ja, jag gör lite mackor åt er så får ni äta dem eller kasta dem. Det skiter jag i. Vill du ha mackor? Nej. Gillar ni de här? Batman. Nej, då går vi ut då. Hallå, kom nu. Det är en bild. Hallå, ni ska vara snälla mot mig. Hallå. Det finns kakor där borta. Hörde, vad gör du? Nej, nu räcker det. Hörde. Kom, kan vi gå ut nu? Hallå, ska vi gå ut? Jenna! Kom här! Nej, nu går vi ut! Jag måste ändå säga att jag njuter lite av det här faktiskt. Det känns så jävla skönt och jag kommer inte hjälpa. Jag gör inte det. För det här är från när jag var barnvakt.
så var det lika kaos. Det var ingen som hjälpte mig. Så ingen ska hjälpa bossan. He's on his fucking own. Var till Lionel? Ja, han gick över till grannen. Va? Nej, det får ni inte göra. Vad fan? Lionel! Hörru, Lionel! Stanna! Hörru, nej! Locka med kaka, jag kan ge dig tips. Locka med kaka. Ska locka med? Locka med. Hallå, jag har kaka där borta! Lionel, du får en kaka om du kommer in. Du får en kaka. Du har en kaka. Kolla, han är lite... Du får en stor kaka. Det funkar inte. Finns det något annat som funkar? Godis? Vad funkar? Nej, inte på det heller. Lionel är inte någonstans där. Han bara hade blod. Nej, han har inte hoppat ut där. Jo. Vart är han? Han är inte på baksidan. Vart är Lionel då? Vart smänger han? Ropa hit då. Han är inte på förskolan. Nej, vart är han? Vart är han då? Han får inte dit. Nej, inte dit. Han får inte springa ut. Gör den. Du, kolla där, Rasmus. Ja. Kolla jag här. Ja. Gigo! Gigo! Nej, nu stannar du. Jag har ett barn i alla fall. Ska vi slänga in dig och låsa in dig först? Nej. Ska vi ta den? Tänk redan! Men jag tänker så här. Snart är han är helt slut. Han springer runt flera varv. Och då kommer han ligga och sova en stund sen. Nej. Ska du och jag leka bara? Eller hur? Jag tror han kan... Vet du vad vi brukar göra när det är sådär? Lägg honom i sängen så får vi lite och sova. Ja, han kanske har lite mycket energi. Ska vi lägga honom i sängen och sova? Ska bossan göra det? Nej! Lägga honom i sängen och sova. Här har vi lilla monsterkakan. Är du helt slut nu? Är du trött eller? Nu är han trött. Ska du gå och lägga dig? Hallå, ska vi gå och lägga dig? Ska vi hämta? Kom nu! Vi ska hämta en grej! Kom! Jo, du måste sova nu. Nej! Jo! Nej! Gigo, du ska sova nu. Nej! Jo! Nej! Jo, kom nu. Gigo! God dag! Sova lite nu. God dag! Ja, du ska sova lite nu. Nej, inte! Nej, Gigo, lägg av! Sluta nu! Fy fan! Gigo, kom nu! Nu ska vi äta! Nu ska vi äta! Jag låter dig! Nej, lägg av! Kom hit nu! Aj! Ja, men det var ditt eget fel faktiskt. Ja. Kom då! Kom då! Ska jag med mig här? Ja, först ska vi äta. Hörru, kom då. Nu ska vi äta. Kom. Kom då. Kom. Ja, så ja. Snyggt. Tack. Nu hjälper jag till lite. Nu var bra. Alltså jag orkar inte. Nej, jag ringer din pappa nu. Nej, jag orkar inte. Jag ringer Jocke nu, jag orkar inte. Har du gett upp redan? Va? Nej, jag ger upp, jag kan... Batman är snäll i alla fall. Är det? Han svarar inte. Ta mig härifrån. Jag försöker få tag i Jonna istället, för Jocke svarar inte och jag måste härifrån, känner jag. Jag klarar inte av det här. Nu ringer jag er mamma. Nej, buffé! Buffé! Buffé, skinka! Hej, Jonna! Hej! Jag orkar inte mer. Alltså, det är för jävligt. Jag vet, har ni sagt någonting till barnen att han ska vara så här? Är du inte redo för barn? Nej, jag ska nog inte skaffa någon barn alls. Nej, buffé! Buffé! Ja. Buffé! Vi kommer snart. Jag ringer upp snart. Nej. Buffé! Kom hit! Alltså det här är mycket värre än min gång. Mycket värre. Det här, locka med godis nu. Locka med godis. Kör. Hallå, godis. Vi har godis där inne. Vi har godis.
Kakorna låg ju där uppe! Nej, inga kakor. Ni har inte varit snälla alls. Ni får inga kakor. Halva är slut för fan. Jävlar! Hör du! Inte kasta, nej, nu lägger jag. Nej, nu lägger jag. Hör du, lyssna på mig. Nej, hör du. Jag är inte din barnvakt. Men här ska jag slänga. Jag ska slänga dem här i papperskorgen. Ja, nu lyssnar ni. Lever alla? Alltså det är faktiskt det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Jag har aldrig sett dem så här galna alltså. Kommer ihåg när jag var barnvakt? Ja. Det här är gången 20. Har de inte skött sig? Nej, det har de verkligen inte. Måste jag prata med dem? Ja, det måste du. Det är faktiskt seriöst det värsta jag har varit med om. Kan ni komma ut här? Kom på riktigt. Vad gör du? Varför går du och slänger det här på marken? Varför gör du det? Vad händer hörni? Du, på riktigt. Hörru du, Lionel! Stopp. Oj, vad ligger där ute? Lionel! Är det rent? Kom! Du har inte lyssnat. Nej, jag vet att det är kul när det kommer någon som är barnvagn som ni kan busa med. Men ni måste ju lyssna. Rasmus säger att ni inte har lyssnat alls bra. Har ni inte lyssnat? Ja, varför lyssnar ni inte då? Jag ser ju att du kommer ut och slänger det här. Nu går du in och lägger. Ja, du går in och lägger där det ska vara. Direkt. Och sen tycker jag ni går och säger förlåt till bossan om ni inte har lyssnat och skött er. Vi kommer till förskolan och fått gå iväg och prata med dem för att Lionel har inte skött sig sådär jättebra. Nej men alltså att han gör så här, ja, på förskolan också. Och då har vi bara så här, okej, vad ska vi göra? För att det är liksom, ignorerar man då blir det bäst, men vi kan ju heller inte ignorera det. Nej, han är väl igång så. Han lyssnar inte för fem år då. Det nej, han har ändå lyssnat. Nej, det hyfsat, han ligger ändå. Ja. Nej, jag hörde ju honom när jag pratade med dig i telefon, hörde jag han skälla och du bara buffen! Det var faktiskt enda gången. Okej. Okay. Ja, men Giggo var helt sjuk faktiskt. Ja. Jag kan säga, ni vill inte gå in i köket. Nej. Jo, men jag såg lite i fönstret och... Nej, men du har tagit tvätten. Ja, jag hörde ja, det låter redan. Ja, jag har tagit allt ihop. Ja, bra. Mm. Därför är jag så svettig. Men du lever i alla fall. Du ser lite halvt. Ja, det var kul. Ska vi gå in och fixa köket? Mm. Bra. Det blir intressant att se den här videon för oss också. Jag kommer nog aldrig tillbaka. Så syns vi i nästa video.